Hej på er allihopa. Magnus Olsson, målvaktstränare här. Ska idag visa en väldigt okomplicerad men nyttig och viktig övning. Som ni ser så har vi lagt en puck strax utanför målgården och dragit ett rött streck i mitten som ska symbolisera pucklinjen. Matchsituationen som vi försöker simulera är alltså puck kommer ner i hörnet, närmar sig målet från bakom mållinjen, spelas in framför målet. Det är extremt viktigt för målvakten här alltså att hitta ett tryck ner mot isen och in i puckbanan och inte trycka sig för hårt i sidled och ur puckbanan för att skapa onödiga returer och göra det svårt för sig. Vi ska se ungefär hur det ser ut här. Målvaktens uppgift blir här alltså att hamna mitt i puckbanan med knän, höfter, axlar pekande rakt mot pucken. Och hitta ett tryck och timing ner mot pucken, inte trycka sig för hårt i sidled. Enkel men bra övning.